God morgon, Per. Tackar, tackar. Hur är läget? Ja, det känns bra. Ja. Det känns riktigt bra. Lite nervöst, men, ja, men bra. Ja, jag märker det. Kul att ha dig här. Jag nämnde lite av historien bakom den här trisslotten. Hur minns du gåvan? Ja, det var jag satt i köket och skrapade den här. Och så satt min fru vid datorn och tjöt om pengar. Okej. Okay. Så bryr jag inte om det, då sa jag. För du sa till Stockholm och skrapa en lott. Det blir jag. Vad bra. Vilket ödet kanske. Ja, det var nog så. Ska vi se hur mycket pengar din hustru får? Ja. Eller du? Ja, det går ju direkt ner i egen fick i det här. Ja, vad bra. Du har redan gjort ett val. Du har placerat en lott på rätt ställe. Varsågod och börja. Nu kör vi då. Nu kör vi. Kristinehamn är bostadsorten. Ja. Ja, det är 2 mil söder. Så pass. Ut. Ja. Faktiskt, Bäckhammar heter orten. Rätt ska vara rätt. Smygstart och sen så ökar du. Så ja. Så en 250 000. Förstått att du gillar att jaga. Ja. Så ofta jag får tid, kommer iväg så är jag i skog. Hur ofta är det då? Även. Så ofta jag får. Okej. Okay. Okay. Det går. Nej, det blir väl några dagar i veckan kanske. Nu tittar vi lite då. Jag ser 2 av varje, va? 250. Ja, det ser vi. Vi får se. Men det är otäckning. 50 000 kronor. Ja, det är bra. Inte så dumt. 100. 100. Och nu ska vi se. Ja då! Det blir bra. Ja, det är väl inte så dumt, va? En 250 000.